You know, I'm just 18 years old, so I'm living with my parents still. So jag vet inte om jag någonsin kommer att bli mamma. Men för lite stund så vill jag låtsas att jag gör detsamma, för jag tänker läsa en text till min son. Älskling, hur ska jag kunna måla väggarna rosa i ditt rum utan att du framstår som lite efterbliven och dum? Du kanske förstår en dag när du blir stor varför jag vill klä dig i blommiga tröjor och glittriga skor utan att vara någon feministaktivistmor. För jag vill höra dig skrika på jämställdhetsbarrikader. Jag vill se dig bli en blöjbytande fader. I affären står leksaker i knivskarpa rader. Och hur ska du kunna välja mellan Barbie-hästar och monsterbästar? Och jag kan ju knappast säga till när du leker soldat eller sjörövare att du och dina vänner är framtida förövare. För det ger man en liten parvelperspektiv när varenda jävla barnbok är genomnormativ. Jag kan inte svara tvärt att jo, farsan var också en mjukis längst in i hjärtat, då han hade nog mått bättre om han sa som det var. För det är inte lätt att ha en apa till far. Men vad ska jag säga när du kommer hem 15 år och olyckligt kär? Knappast att du vet ingenting om hur jävlig kärleken är för dina flickvänner, som inte kan känna det de känner utan att tvingas in i en form, i en norm de inte väljer, som blundar och hoppas och ler när de sväljer. Så hur ska jag kunna förklara pornografin och säga att den görs av maktgalna svin när du kan hitta njutning så farligt lätt på ett större och större internet? Jag vill tala om hur två kan bli ett på ett obeskrivligt, ljuvligt och könlöst sätt. Men den här världen kommer göra allt för att du ska bli man. Och ja, jag kommer göra vad jag kan för att du ska bli människa mer än kön. Men hur tackar man nej till ett obegränsat sexliv, till en högre lön? Du är ju vinnare i ett orättvist spel och det är ditt ansvar att förändra. Men inte ditt fel. Så gråt, min son. Det är mer än okej. Det är för jävligt att vara kille. Nästan lika jobbigt som att vara tjej.